Morgon alla och varmt välkomna till vårt seminarium. Brist på kompetens hindrar tillväxt i Sverige. Magnus Fagerstedt heter jag och är vd på KPMG. Och jag hoppas på ett mycket givande samtal idag om dessa viktiga frågor för Sverige, för alla. Jag tror att det är viktigt att vi alla engagerar oss i att vi jobbar med kompetens och stimulering. Och några frågor som jag tror är viktiga att diskutera idag är dels hur vi kan samverka näringslivet, stat, kommun, och hur kan vi hjälpa till att inspirera ungdomar att verkligen vilja bli motiverade att komma ut mot näringslivet. Det är väl en viktig fråga. Och just den där motivationen, inspirationen, det tror jag är enormt viktig. Det tror jag vi kan göra väldigt, väldigt mycket av gemensamt. Så vi har idag ett seminarium tillsammans med My Dream Now. Jonas Bygdesson, grundare My Dream Now, och ska vägleda oss idag som moderator. Och jag ser verkligen fram emot en givande diskussion. Så varsågod Jonas. Tack Magnus. Ja, Jonas Bygdesson, jag är grundare för My Dream Now. Och vår vision är att alla unga ska känna sitt värde i samhället och hitta egna vägar till jobb och drömmar. Vi är väldigt glada för samarbete med KPMG, där medarbetare har fått möjlighet att komma ut till skolor och inspirera ungdomar i våra program. Vi ska prata om hur får vi ungdomar att förstå möjligheterna i arbetslivet. Hur ska vi få ungdomar att känna inspiration för framtiden? Hur skapar vi samarbeten, som Magnus sa, för att få det här att hända på grundskolan och sen som man tar sig igenom gymnasiet? Jag vet inte om jag ska ha kvar den här myggan eller? Det blir lite svaja lite. Funkar bra? Funkar bra? Det är bara jag som hör lite konstigt. Men vi ska ju inte då ta och prata om ungdomar, utan vi ska ta och prata med ungdomar. Och därför välkomnar vi Arja och Sheila. Välkomna. Ni har relativt nyligen lämnat gymnasiegrundskola på väg ut i arbetslivet. När ni växte upp, ni kan berätta var ni har växt upp någonstans. Jag växte upp i Stockholm, ja. En förort söder om Stockholm som heter Breding. Ja, Varsilla? Och jag växte upp i Göteborg, Östra Göteborg, lite Kortedala, Bergsjön, också förorter i Göteborg. Ja, och när du växte upp i Göteborg, hur såg man då på möjligheterna till jobb? Visste man vad det fanns för olika jobb inne på kontor och på runt om i Göteborg? Alltså, det var inte största snacket just då, men någon information visste vi inte, och då det var inte att vi strävade inte heller så mycket. Vi var inte så nyfikna heller, om inte för att vi visste inte vad vi kunde bli eller vilka arbeten det finns. Man tänker alltid på de grundyrken, typ läkare och alltså apotekare och alla de här. Men det finns mycket andra jobb som också behöver tas upp för att man ska... Ja. Hjälpte inte skolan till med det då? Kom det inte massa människor från företag, eller fick ni komma ut på olika arbetsplatser eller sådär? Just min skola var det tyvärr inte så. Jag upplevde inte att jag fick någon slags information eller så. Men jag vet inte. Du har haft lite positiv erfarenhet av det i alla fall från Bredäng. Alltså, vi tyckte inte det var så positivt just då. Men vi fick besök av massa olika företag. Vi visste inte vad de gjorde egentligen. De höll föreläsningar i typ 2-3 timmar. Det var ingen som var intresserad, som förstod. Vad berodde det på? Pratade de inte så att ungdomarna förstod, eller vad var problemen? Nej, men de använde inte så lätta ord. Nej. För grundskoleelever, om man säger så. Men sen vissa dagar då besökte vi deras företag. Mm. Och det var inte heller intressant. Det var som att de höll föreläsningarna där. Ja. Så det handlar om att möta ungdomar på rätt nivå liksom. Ja, precis. Alltså, vi upplevde inte att vi blev inbjudna på ett, alltså, på bra som man kände sig välkommen. Nej, eller precis. Sådär. Nej, jag förstår. Och ungdomar generellt i södra Stockholm och Breden, Skärholmen och så, hur ser de på möjligheterna? Inne i Stockholm så finns det många företag som har massa olika jobb. Känner man till vad det finns för jobb där, tror du? Alltså, i Skärholmen, på sistone, då har det ändå blivit mer. Ungdomarna har blivit mycket mer engagerade. De
strävar efter. De har lite högre mål än vad de kanske har i vissa andra förorter. Ja. Upplever jag. Vad bra. Ja. Upplever jag. Men alltså, som Kira sa, man är inte så nyfiken. Nej. Som ung heller, för att man tänker på de här grund läkare, lärare. Mm. Har man inte betygen för de högre grejerna heller. Nej, och tror man att man måste ha höga betyg för att få bra jobb? Ja, så det är mycket både från föräldrar, från andra lärare man har. Det är mycket så här, de pushar en att de vill ju ens bästa. Ja. Men det är mycket så här, men du kommer inte klara skolan om du inte har bra betyg. Nej. Och så. Så vad ska man göra för att få ungdomar att förstå mer om olika framtidsyrken och vad det finns för jobb, tycker ni? Man kan hämta fler representanter. Ja. Till skolor. De visar också att man inte behöver ha de högsta betygen för att kunna arbeta. Arbeta vissa jobb. Det finns olika vägar till jobb. Det är viktigt att vi unga också vet att det finns andra vägar och att de kan vara våran kontakt till arbetslivet. Just det. Och inte bara att vi ska försöka nå allt genom betyg. Nej. För att det är inte så det funkar. Nej. Det finns jättemånga som har arbetat sig till högsta chefen och inte har gått klart gymnasiet. Nej. Men det är det vi får höra varje dag. Vi måste göra klart det här provet. Vi måste göra klart hela det här. Vi måste gå klart gymnasiet. Allting, men det är tyvärr inte så det funkar. Och det tycker jag det är viktigt för vissa ungdomar att veta. Att det finns olika vägar och olika typer av utbildningsnivå. Och sådär. Ja, vad säger du? Vad behöver man göra mer för att få ungdomar inspirerade och motiverade till att satsa på framtidsyrken? Alltså dels, jag tycker mycket ligger i själva skolan, alltså upplägget. Ja. Skolan behöver anpassas olika för olika elever. Alltså, om jag går nu och säger till min lärare att jag behöver lite extra hjälp, då hamnar jag i något som heter särklass. Ja. Och då är det massa olika ungdomar som har olika behov som hamnar i en och samma klass. Mm. Och så blir man ännu mer utanför. In i skolan också. Ja. Men det behövs i alla fall mer, som ni ser, att ungdomar behöver få mer kontakter med arbetslivet, som pratar med ungdomar på ett sätt som ungdomar förstår och blir inspirerade, kan vi säga så. Ja. Magnus, är det så att finns det några jobb då? Du träffar ju många chefer för många olika företag. Hur ser behovet ut? Behövs det ungdomar som tar sig till företagen? Ja, absolut. Och då, tittar vi i Sverige, Norden och globalt, så saknas det kompetens, resurser rakt igenom. Och jag tror att vi är inne på otroligt viktiga frågor det här, att hur kan vi stimulera ungdomar att ta ett steg till? Därför att vad vi ser är ju att nu jobbar vi som rådgivningsföretag, bara som ett exempel, att vi måste ju utveckla oss i den takt som näringslivet utvecklar sig. Och då finns det ju olika typer av kompetenser. Det är viktigt då, tror jag, att finna team där vi har olika kompetenser och olika egenskaper. Och på så sätt så bygger vi någonting in i framtiden. Mm. Så det är inte bara de högsta betygen från de finaste inte. Skolorna? Det handlar om ledarskapsfrågor, ledarskap, det handlar om intresse, språk och så vidare. Att man kan klustra de här teamen för den bästa effekten. Mm. Det ser många, många exempel på, framförallt nu när vi har väldigt stark tillväxt när det gäller den digitala agendan. Om alla förstår kanske inte riktigt vad det innebär, inte jag heller. Men just den här teknikfrågor, utveckling över tiden. Mm. Alltså ungdomar som är intresserade, de klarar ut det här mycket, mycket bättre än vad vi gör. Mm. Så att det gäller att hitta de här klustren. Mm. Jag tycker det är jätteviktigt. Jag försöker jobba med att få in den här yngre generationens drivkraft och vad som är viktigt då i mitt företagsledningsarbete. Och ha en subgrupp med yngre medarbetare som vägleder mig då. Vad är viktigt in i framtiden? Hur ska vi agera för att bli ett framgångsrikt företag? Mm. Så dels kan vi säga att det finns redan idag många olika jobb där många, vi behöver få fler unga som söker dem. Mm. Men sen behöver vi också ungdomars kompetens, perspektiv för att bygga jobben för framtiden och utveckla organisationerna för framtiden. Ja. Kompetens, då kan man, alltså, det var som du sa, ledarskap, vi kan plugga pedagogik, sådana saker hellre istället för att lära oss massa om Gustav Vasa. Ja, precis. Bra fråga. Ja. Bra. Stort tack till er. Då tar vi, har vi då
Då skickar vi frågan om Gustav Vasa vidare till skolan och skolpolitiker. Och frågan är, hur tar vi och får ungdomar till jobb? Välkomna upp på scenen, Anna Wenner som är HR-direktör på Skanska. Amir Sayadi som är grundare av Järvaskolan. Jens Eriksson som ansvarar för gymnasieskolor på Academedia. Och Ida Droge från Moderaterna som har särskild kompetens i utbildningsfrågor. Sitter i utbildningsutskottet. Varmt välkomna hit. En stor applåd. Så vi kan konstatera att det finns ungdomar som känner att man behöver redan i grundskolan förstå bättre hur man tar sig till jobb. Man behöver hitta vägar till gymnasieskolan. Man behöver ta sig igenom gymnasiet. Företag behöver jobb. Hur gör vi? Hur ska vi göra för att få fler ungdomar att förstå möjligheten i arbetslivet och ta sig dit? Vad säger ni? Anna, behöver ni rekrytera om vi börjar med ditt perspektiv? Ja, absolut. Det kan jag skriva under på direkt. Ja. Alltså, vi rekryterar ungefär 1000 personer per år i Skanska Sverige. Ja. Och vi är 9000 anställda. Så är det absolut. Och berättar ni det för ungdomarna i grundskolan? Nej, alltså, tydligen inte. Och när vi gör det verkar det vara väldigt tråkigt. Så jag är jätteintresserad, jag förstår. Jag tänker när vi kommer till skolorna så att vi är nog ganska dåliga på att beskriva det vi gör på ett intressant sätt. Samtidigt tänker jag från vår sida, vi har ju en verksamhet som syns. Ja. Vi bygger samhällen. Det är inte svårt att förklara på det sättet. Vi kan visa upp vår verksamhet och vi finns också i närområdet. Vi bygger nära skolor och så vidare. Mm. Så jag tror vi har massor med möjligheter att göra det på ett mycket bättre sätt. Och där har ju ni många yrken som inte kräver kanske de högsta betygen för långa akademiska utbildningar. Det är många utbildningar som man kan, jobb som man kan få efter en gymnasieutbildning, eller? Absolut. Dels så kan man ju ha den utbildningen i gymnasiet. Ja. Dels så kan man ju gå som lärling och komma in i branschen på ett annat sätt om man är intresserad. Ja. Och tittar vi också på män och kvinnor, tittar vi på våra yrkesmedarbetare så är det 2% kvinnor bara. Ja. Så det vill vi förändra. Och är de ute nu i skolorna och blir, och så. Och är de ute i skolorna nu och blir förebilder för tjejer så att man kan... Nej, men jag tror att där får vi också tänka liksom, hur ska vi berätta den historien? Ja. För när jag pratar med mina kollegor, snickare och andra, så de är ju jätteintresserade av att vara ute. Ja. Jag tror där får vi tänka liksom, hur ska vi berätta, hur ska det gå till? Ja. Men intresset bland medarbetarna är jättestort, att få in fler och så. Mm. Vi har ju en egen gymnasieskola i Växjö, Skanska. Ja, så där kan vi också träna lite på hur vi gör det. Men Jens, jag tror det, som sagt, berätta historien på ett bättre sätt. Berätta historien på ett bättre sätt. Och berätta, inte 2 timmar föreläsning. Inte 2 timmar föreläsning, utan berätta historien på ett mer inspirerande sätt. Ja. Och Jens, du jobbar ju med gymnasieskolor. Känner ni att det är bra söktryck till yrkeshögskoleutbildningar som bland annat Skanska behöver medarbetare från? Och kommer ungdomarna dit med inspiration och motivation från grundskolan? Nej, men jag kan väl tycka att rent generellt så måste vi anpassar våra utbildningar efter ungdomarnas behov. Vi måste vara relevanta. Jag tror vi ser ju att det är ganska många som hoppar av, som inte klarar skolan och ökande ohälsa och liknande. Och jag tror ju att ungdomar idag är kanske smartare än någonsin tidigare. Det är bara att vi inte liksom fångar upp det där intresset, utan kanske pratar väldigt mycket om Gustav Vasa och 2 timmars långa föreläsningar istället för att fånga upp det som finns där. Och vi ser ju också att det är väldigt stora kullar som kommer. Så att det finns många smarta unga och det kommer komma allt fler. Så då är det upp till oss mer att få till systemet så att vi kan matcha in det här intresset och drivet in mot där det behövs. Och motivation genom att få fått inspiration om olika yrken. Är det en faktor för att förstå och motivera sig och ta sig igenom gymnasieskolan sen? Ja, men det tror jag absolut. Och vi har ganska mycket lärlingsutbildningar och vi ser att det funkar ju väldigt bra för många att komma ut på företagen och börja jobba. Och att det är ungefär, jag tror det var 82% av dem som har gått lärlingsutbildningar som får ett jobb direkt efteråt. Så att då blir det mycket tydligare. Och det är väl generellt i alla fall på gymnasienivån att det måste vara ganska specifik. När vi pratar om våra utbildningar och ungdomarna kommer, då är det liksom, när äter man lunch? Hur ser schemat ut? Vem är min lärare? Mm. Att prata för mycket svävande grejer, det biter inte riktigt. Nej. Och Amir, du är grundare av en grundskola. Och där är ni specifika så att ungdomarna redan på grundskolan förstår vad innebär ett byggjobb? Och hur tänker ni kring det? Jag tror den här frågan är väldigt bred och det finns många dimensioner på den här. Delvis diskuterar vi bristyrken där det krävs väldigt hög akademisk kompetens och som Sverige behöver, och delvis så pratar vi om
att det ändå finns väldigt många jobb och många ungdomar som behöver komma in på arbetsmarknaden, och det finns snabba vägar in, och där utbildningssystemet måste läggas om, och det behöver kanske kortare yrkesutbildningar än de här långa som vi har idag. När det gäller grundskolans arbete så tror jag det handlar väldigt mycket om att se varje elev, att framförallt motivera dem till studier, att förstå vikten av matematik, svenska, engelska, NO, ämnena. Att få dem att förstå varför att nå kunskapsmålen och få bra betyg kommer att ge dem alla valmöjligheter i livet. Därför att det är omöjligt att redan vid årskurs 9 veta hur framtiden ser ut, både för en själv och för arbetsmarknaden. Vi vet att många av de jobb som finns nu när man börjar grundskolan kommer inte finnas kvar. De byts ut hela tiden. Så vi vet att det är de grundläggande kompetens och kunskap som de krävs för att sen du ska kunna kompetensutveckla dig vidare. Så förstår eleverna hur de ska använda de här kunskaperna i arbetslivet? Jag tror inte det är elevernas uppgift. Som skola har vi en uppgift att se varje elev, och det är lärarnas uppgift. Mm. Lärarnas uppgift att se varje elev och motivera dem och göra de här ämnena relevanta och intressanta. Mm. Och där kommer ju arbetsmarknaden in. Mm. Och där företag, organisationer kan komma in och visa på hur de här ämnena som vi läser i grundskolan, på vilket sätt är de relevanta för en framtida yrkeskarriär. Mm. Och där är samverkan mellan skola och arbetsliv och lärarna och näringslivet väldigt viktigt. Och där kommer ju frivilliga från bland annat KPMG då, till era klasser i 7-8 och sådär. Hur påverkar det eleverna, tycker du? Vi har fått väldigt positiv respons. Nu är det så här att skolan verkar i ett område där 80% av våra barn kommer från Rinkeby-Tensta stadsdel, där arbetslösheten är väldigt hög, vilket innebär att många föräldrar och vårdnadshavare till våra elever inte riktigt finns ute på arbetsmarknaden, och de som finns ute på arbetsmarknaden, majoriteten av dem är inom serviceyrken. Så barnen har inte en tillräckligt god insikt i alla de möjligheter som finns. Nej. Och hur arbetsmarknaden ser ut och vägar in på arbetsmarknaden. Och där spelar ju de här coacherna väldigt, väldigt viktig roll. Mm. Ja, roligt att höra. Avgörande skulle jag säga. Ja, vad roligt. Ida, du sitter ju och bestämmer. Mm. Nu är vi i opposition. Men i utbildningsutskottet är man ändå med och liksom tänker lite stora tankar kring Sveriges framtida utbildning och hur vi ska få ungdomar till jobb. Vad tänker du när du hör både ungdomarna och skolan här och arbetslivet? Hur tänker ni kring att få fler ungdomar att bli motiverade och satsa på framtidsyrken? Jag tror att man behöver dela upp det här i lite olika delar. Och jag tror heller inte att det finns en enskild lösning som löser detta, utan jag tror att det är en kombination av flera. Och jag har jobbat åt Moderaterna under den här mandatperioden och passat på att använda tiden som vi nu ändå tyvärr har varit i opposition till att se över våran politik, utvärdera den och förbättra den. Och då har vi kollat, och jag har kollat extremt mycket på forskning och hur man gör i andra länder. Och där kan vi se att i Danmark exempelvis så har man gjort om dels hela deras studie- och yrkesvägledning och också infört arbetsmarknadskunskap i skolan. Det finns även på lite varianter av det i Norge och i Finland. Och där har exempelvis alla elever i danska skolor rätt att på skoltid få hjälp att göra en karriärsplan. Vi vet att elever och ungdomar är jätteintresserade av sin egen karriär, sin egen framtid. Men 45% av svenska elever har ingen vuxen att prata om det här med. Och det bekräftas, men jag vet inte, det finns nog inget område där man har gjort så extremt mycket studier. Från Skolverket, från SCB, från olika håll. Som är just kopplat till studie- och yrkesvägledning, elevers kunskaper om arbetsmarknaden. Och alla visar samma sak, att det här inte fungerar idag. Nej. Men att elever vill och att engagemanget från elever finns. Det är inte så att vi har elever som inte bryr sig om sin framtid i Sverige. Och där verkar det som det är ganska många som har tänkt ganska mycket sedan tidigare, och det har forskats rätt mycket. Och därför har man skrivit en läroplan som är väldigt tydlig, och där det står att från årskurs 1 så ska ju det här med samverkan med arbetslivet finnas med.
det som heter vägledning i vid bemärkelse. Som från årskurs 1 så är det uppdrag som är med sig för läraren att koppla ämnesundervisningen till verkligheten utanför skolan och till arbetslivet. Men när Skolinspektionen tittar på det här så ser man att det funkar inte. Nej. Och är det inte det... politikerna som måste se till att vi ska implementera den här läroplanen, att vi ska följa upp den, att vi ska mäta det? Ja. Det har man gjort olika, det har man gjort olika omgångar utan effekt, och därför så säger vi nu från moderat håll att vi vill införa något som heter arbetsmarknadskunskap i skolan. Men den nuvarande läroplanen som ligger, där är det ju uppenbart att Skolinspektionen mäter och följer inte upp det. Annars skulle de ju stängt skolor om de inte lever upp till läroplanen. Så det är tydligen ingen viktig grej. Nej, att det ska ju till extremt mycket för att stänga en skola idag. Det kan vi också diskutera, men i den löpande inspektionen så kommer ju inte den här frågan högt på agendan. Så det är ingen, våra skolor, de vi pratar med, så det är Skolinspektionen här, vi har inte tid med det här. Nej, men om det var viktigt för Skolinspektionen så skulle ni ju se till att det fanns med. Så det mäts inte riktigt idag. Vi vill ju att Skolinspektionen ska jobba. De mäter ju mycket byråkrati idag. Kolla är inte ute, om man jämför med exempelvis det engelska systemet, där man är ute mer i klassrum och kollar på hur det fungerar på plats. Där betygsätter man också skolor. Och där har faktiskt regeringen påbörjat någonting, en typ av utbildningskontrakt, samverkan för bästa skola, kallar de det tror jag. Och vi vill ha ett obligatoriskt sånt program för de skolor som inte fungerar. Alltså där staten går in i sådana fall och tar tydligare ansvar med också resurser. Det kan vara resurser pengar, det kan vara resurser kompetens på olika sätt. Det ska jobba med det som inte fungerar på den skolan. Om det är kopplingen till arbetslivet som inte fungerar på en enskild skola, så är det man ska jobba med. Är det andra saker som inte funkar, så är det andra saker man då jobbar med. Vi vill ha det här istället för alla de hundratals statliga stöd och riktade bidrag som finns. Bra. Anna? Ja, nej, men jag tänker att ni kan ju skolvärlden på ett helt annat sätt än vad jag kan. Men jag tänker vår upplevelse är ändå att det finns en förlegad syn. Nu har ju vi liksom en bransch som har funnits under väldigt många år kontra nya branscher. Men det känns som att det är lärare och yrkesvärderare, syvarna, har inte en modern syn på vår bransch. Och det är ju någonting som vi behöver jobba med. Där det handlar om att vi jobbar jättemycket med våra värderingar och med ledarskap och de här frågorna på alla nivåer. Och hur får vi ut det i skolan? Och hur får vi kontakt? Vi har svårt att få kontakt med syvarna och berätta. Men vad säger att, vi frågar skolan. Jag håller absolut med. Skolan är väldigt dålig utrustad för att ta emot expertis, kunskap in. Alltså utifrån vad det nu handlar om, att utifrån perspektiv ska komma in i skolan är väldigt, väldigt svårt. Och där tror jag att då blir jag ännu orolig när politiken säger att man ska införa arbetsmarknadskunskap eller nya saker, det är nya förslag hela tiden. Har vi något problem om låt skolan ta fram en ny kurs eller en ny läroplan, eller nu ska vi jobba med miljöhållbarhet i skolan, nu ska alla jobba med entreprenörskap i skolan, nu ska alla jobba med det här på skolan, och så löser vi alla samhällsproblem med att lägga in det på skolan. Men finns kompetensen, finns resurserna, finns tidsramen och så vidare och så vidare. Det här är ju väldigt, väldigt svåra och långa processer som tar väldigt lång tid att införa i skolan. När det gäller kopplingen till SYV exempelvis, där för ett antal år sedan så beslutade man ju att högskolor och universitet skulle ha som sin tredje uppgift att samverka med arbetslivet bredvid utbildning och forskning. Inom ramen för det så gav man universiteten mycket resurser, tid och kompetens att bygga den här organisationen och bygga den kompetensen för att sen kunna jobba med den här samverkansbiten. Och man tog det på stort allvar. Men när det gäller grundskolan så ska det bara göras. Och det finns ett problem i det. Ska skolan jobba med arbetslivet, då krävs det en total omställning i hela strukturen. För den organisationen finns inte för att ett företag ska knäcka på dörren och säga att vi vill vara med och göra någonting. Mm. Dessutom får jag bara säga att det finns också problem hos företagen. Därför att företagen, många av företag som vi skickar ut, när vi väl skickar ut ungdomar så blir de lite så här, och det var inte riktigt det de hade förväntat sig. Att det skulle komma ungdomar som står på rad och gör sitt arbete och klockar in och klockar ut. Utan ser inte det här tillfället som ett utbildningstillfälle där de faktiskt för första gången ska lära sig. Och att det ska vara väldigt förutsättningslöst. Och där finns det också en problematik. Jens, hur funkar det på gymnasiet? Nej, jag tänkte fånga upp det också, du var inne på att det här tar ju tid. Det är ganska långsamma processer hela tiden.
Och jag kan ju, om man sträcker ut processerna så tror jag att efterfrågan från företagen den kommer komma och gå lite grann. Mm. Och det gäller att vi inte bygger ett system som är beroende av att just nu vill företagen anställa mer än någonsin. Mm. Och nu är det aktuellt, men sen om 5 år så stryper man allting och så är det inte intressant att prata med skolan längre. Utan det gäller att bygga ett system som hela tiden reflekterar en längre världssyn, eller vi ska säga. Och sen finns det två grejer här som handlar. Vi har liksom konstaterat att kullarna, de kommer vara tillräckligt stora. Det kommer finnas människor, det är smarta människor också. Så det handlar om att vi skapar relevanta utbildningar då. Och då hör jag nu allt oftare att vi måste strukturera upp så att vi tvingar in ungdomarna att fler ska gå industriteknik. Det är bara 320, vi behöver 700. Så nu tvingar vi Kila gå industriteknik. Liksom. Du ska bli svetsare eller svarvare eller vad man blir. Sådär. Och det är det som är lösningen på vårt problem, när man tvingar folk att göra saker de inte vill. För ungdomar idag vet inte vad de vill, så de söker fel saker. Och där tror jag... Där är man fel ute. Man ska låta en marknad över lång tid liksom sköta den här förändringen. Ja, men är det bristyrke på svetsare, då kommer lönerna gå upp. Och då till slut börjar det pratas om att det är väldigt bra betalt att vara svetsare. Och så kommer det komma ett större flöde där. På de här mer teoretiskt, ni har ju mycket yrkesutbildningar. Och där är det kopplingar till arbetslivet. På de mer teoretiska utbildningarna, hur ser kopplingarna ut till arbetslivet där? Funkar det med att man skapar bra förståelse för... Det är väldigt skiftande. Jag tror att det där är väldigt lokalt drivet. Så du har en rektor eller ett antal lärare som varit väldigt duktiga på att hamna i kontakt. Mm. Rent generellt så är det ganska lite kontakt med näringslivet. Skulle ni vilja ha från statsmakternas sida att det är en tredje uppgift här som man vill säga, att det handlar om att få en samverkan med arbetslivet? Liksom. Ja. Att ni känner att det här är något som ska göras? Liksom. Krävs det liksom en statlig styrning där eller påverkan? Liksom? Nej, jag tror inte det. Nej. Utan det kommer att hända, ni kommer att utveckla det mer, eller är det, hur gör vi så får det att hända mer samverkan med arbetslivet även på gymnasiet? Även på de mer teoretiska utbildningarna? Liksom. Ja. Alltså jag tror att vi måste se till att först bygga utbildningar som är relevanta för ungdomar. Ja. Och det är det viktigaste. Och att de ungdomar som kommer till oss och läser de teoretiska programmen, de är också passar för det. Så att vet de vad de ska bli sen då när de har läst de teoretiska programmen? Nej, det vet de väl inte. Hur hjälper ni dem med det? Vi hjälper dem att slussa dem vidare till högre studier då, oftast. Men inte ut i jobb då efter? Nej, inte så ofta efter teoretiska. Borde ni göra det då? Egentligen så har de kanske inte alltid de kunskaper de behöver efter teoretiskt. Har man gått samhällsvetenskapligt så kan de behöva plugga vidare i ganska hög utsträckning. Ja. Skolan har delvis ett sånt här ansvar idag. Mm. Och särskilt skulle jag säga i grundskolan. Mm. Och det finns, som vi har varit inne på, inom de olika delarna av läroplanen att man ska jobba med det här. Så att det är egentligen, inför man ett ämne eller att man från statligt håll är tydligare med hur man kan jobba med det. Mm. Så jag skulle inte säga att det är en ytterligare en uppgift. Mm. Jag tycker snarare, alltså det är en uppgift idag. Det är en uppgift idag, ja. Vårt problem handlar om att det inte görs. Exakt. Och hur löser vi det? Precis det jag säger. Så det behövs inte en styrning av hur det ska göras. För det ska ju redan göras. Så det snarare handlar om att se till att det görs. Just det, än att få in den kompetensen, få in de resurserna som krävs att det görs. Mm. Det är inte så att skolorna inte vill göra det. Nej, Anna? Jag tänkte det vi har gjort på vår egen gymnasieskola, det är att vi har tittat över hur gör vi vår, den här, det är teknisk gymnasium med bygginriktning då. Och där vi har gjort liksom för att skapa intresse i en bredare målgrupp och få in fler tjejer helt enkelt. Så vi tittar på hur kan vi bevara liksom baskunskapen men också addera på och göra det mer intressant. Och då har vi också lyckats. Vi har en större andel tjejer på skolan än andra skolor. Och sen tänker vi att hur får vi ett intresse för vår bransch? Hur vill man stanna kvar som arbetsledare? Det är ju kopplat till praktik. Mm. Och att man under den här tiden liksom gnuggas mot verksamheten och får vara där ute och känna att men det här vill jag göra. Mm. Så då, på det sättet, nu är det ju väldigt liten skala, men på det sättet lyckas vi locka fler. Och vi lyckas locka fler in i den typen av roller som vi liksom arbetsledare, den typen av roll som vi behöver. Men det är ju ett idogt arbete att göra det. Ja. Men så är det paketera och skapa intresse, hålla kvar basen och sen ut och prova på liksom, och känna av. Ja, det finns väldigt tydligt, alltså om man kollar motivation så vet vi ju att något det som skapar motivation och intresse, det brukar förkortas med grit. Mm. Det handlar om att inte förenkla saker. Mm. Givetvis inte, som vi hörde här tidigare heller, måla upp
en värld som inte finns, att man måste ha MVG i alla alltså toppbetyg i alla ämnen för att klara sig i livet, och gör man inte det så kan man lika gärna skita i det. Och det är ju en felaktig världsbild. Så det ska man inte måla upp. Men att inte förringa en yrkesbana som inte är akademisk. Det tror jag är någonting som, jag menar, att måla upp höga förväntningar, visa att det här är svårt, men också ge verktyg för elever att lyckas med det. Alltså när man känner att man har lyckats med någonting svårt, då växer självförtroendet, självkänslan, motivationen. Då inser man att man kan prestera och då tycker man det är kul. Det är, liksom, det är så vi skapar motivation. Så det behöver inte vara inspirerande tal, utan nej, det är skickliga lärare. Och vad kan staten göra för att underlätta det? Både att stimulera, att visa att det finns jobb som kräver mycket utbildning och jobb som kräver mindre utbildning. Det finns olika vägar. Och Amir efterlyser ju här lite grann att det behövs ändå mer liksom resurser, mer i tidsplan och på annat sätt möjligheter för skolan att fullfölja det uppdraget. Vad kan man göra för att stimulera så att det verkligen händer det som redan... Jag tror att våran lärarutbildning som vi har i Sverige är jätteviktigt att vi förbättrar den. Och vi vet också att Sveriges lärare har haft extremt dålig tillgång till en kontinuerlig, stabil kompetensförsörjning genom hela sitt yrke. Liksom arbetsmarknaden förändras. Så att som lärare så behöver man nog kompetensutbilda sig flera gånger under sin karriär. Det är någonting som jag tycker, och Moderaterna tycker, att staten ska ta ett tydligare, mer permanent ansvar för. Så det är några lösningar. Sen vet vi också att det finns ganska enkla saker. Som exempelvis att man ger elever fakta om hur karriärvägar ser ut, hur löneutveckling ser ut i olika branscher. Mer fakta och så. Att sådana ganska korta man har gjort. Det finns en studie som visar att man har låtit elever gå på 45 minuters föreläsning i årskurs 8. Där man har berättat om olika branscher, hur det funkar och löneutveckling och hur man tar sig dit. Och det har tydligt påverkat alla de elevernas val av yrke och program. Ja. Det i sig har inte ökat motivationen, utan betygen avgör fortfarande vilken linje man kommer i, alltså vad man är behörig till, men det påverkar valet sen. Och framförallt så har ju då väldigt många fler tjejer och ungdomar med utländsk bakgrund som tidigare, de som inte hade den här informationen innan, de gör större förändringar i sin planering. Så det har man sett i forskning att den typen av föreläsningar och utbildning ger tydligt resultat. Liksom. Ja, och det är inte så mycket. Alltså, det är 45 minuter en gång. Alltså, elever är inte dumma. Anna, bör näringslivet ta större del då i för genomföra såna här berättelser? Liksom? Bör näringslivet engagera sig mer i skolan? Nej, men jag funderar på frågan som du sa, vad har vi för ansvar? Jag tror vi har ett jättestort ansvar i vår bransch. Jag menar, det är vår personal, det är vår kompetensförsörjning. Hur ska vi överleva som bransch? Så det tror jag absolut att vi har. Det gäller att hitta de där forumen och sen också göra det inte allt för svårt heller. Nej. Och som sagt, vi har verksamhet överallt. Vi kan göra det lokalt, vi kan vara i kontakt med skolor. Så ibland är det inte så himla komplicerat. Men ansvar, absolut. Gemensamt. Ja, men jag återkommer till det här lite långsiktiga perspektivet. Då, men igen så tror jag att många företag, det är lite nytt för dem. Att de inte hittar den personal de behöver. Man har gått nu sedan 90-talet ungefär. Det har alltid funnits människor som man har inte behövt engagera sig jättemycket att överhuvudtaget hitta personal. Och nu ser det här någonting nytt, för Sverige har gått bra under en lång tid och nu börjar det bli väldigt svårt. Och att då sätta upp strukturer för hur man ska komma in i utbildningarna eller förstå hur man ska komma åt den personal man behöver. Du måste bygga organisatoriska strukturer för att få till det där. Och också måste vi då inom hela utbildningsväsendet se till att vi är relevanta så att vi visar upp och utbildar och hjälper ungdomarna att utvecklas som de ska. Och en grej som statsmakterna har gjort här nu för att försöka hitta en långsiktighet i det hela, det är ju att man ska återinföra prao som har varit borta, men att man ser att vi behöver ha lagstiftat nu om att prao ska tillbaka. Liksom. Det togs bort ur läroplanen 94, men nu har man återinfört det. Vad säger ni, finns det förutsättningar för företag som ska ta emot prao?
Ja, jag skulle önska att jag bara kunde säga ja rakt av på den frågan. Men det finns ju, det är inte så himla lätt. Men självklart, så jag tror att det är en viktig fråga. Jag tänker också att det kanske är en prao för lärare. Mm. Men nu har du återinfört sedan att man redan på grundskolan mellan årskurs 8 och årskurs 9 så ska eleverna ha fått 10 dagar där de är på en arbetsplats och ska få prova på arbetsmoment. Kan Skanska ta emot många ungdomar på prao? Vi kan absolut ta emot ungdomar. Ja. Mm. Om det är många. Det är, men behöver man stöd för former för det? Eller tycker ni att det liksom regeringen när man bestämmer det här ger tillräckliga förutsättningar för att lösa det? För med många byggen och så där är det svårt att ta emot ungdomar. Liksom. Ja, alltså vi har ju så höga säkerhetskrav. Ja. Så det ser jag, om man ska vara lite, se lite barriärer så är det en barriär. Mm. Helt klart så är det så. Men däremot så finns det ett stort intresse, som jag sa, att locka folk till branschen. Ja. Så är det ju, ja, bland alla medarbetare. Så gäller det att hitta former för det? Vi löser saker. Ja. Vi problemlösare, det är liksom vår kärna. Vad säger Amir? Här kom det ändå någon grej från regeringen. Okej, nu är det lagstiftat. 10 dagar, lös. Jag tycker det är katastrof. Lös. Det här kommer urarta. Och ni kommer märka efter ett antal år att det här spårar ur. Att de flesta kommer inte kunna leverera det här. Företagen tar inte emot praktikanter från årskurs 9. Årskurs 9-elever. Och det kommer, vara värst för elever som kommer från våra skolor. Vår skola, nu har vi i Järvaskolan en väldigt hög ambition. Vi har många företagskontakter. Och vi kommer nog för en stor andel, majoriteten av våra elever, kunna fixa riktigt bra praktikplatser. För vi har nu byggt upp en ny modell för partnerskap. Men vi är en liten skola på 225 elever. Det finns bara i vårt upptagningsområde 1200 elever som går i årskurs 8 nästa år. Mm. Och det är 12 000. Bara i två postkod, alltså 164 postkod, 164 163, finns det 1200 barn som ska börja i årskurs 8 nästa år. Det är 12 000 dagar som de ska i de här. Det finns inte någon chans i världen att det ska bli ett vettigt program. Det är ett politiskt förslag för att man vill göra någonting. Och man har inte, det här kom så här fort, ingen skola har hunnit förbereda det här och det kommer urarta. Vad säger Ida från politikens perspektiv? Jag är skeptisk. Mm. Hur har resonemanget gått i riksdagen kring det här? Jag förstår att det är regeringens förslag och att det inte är du som har ansvarat. Vi har reserverat oss. Du har ändå varit med och diskuterat. Vi har reserverat oss till det förslaget. Jag tycker inte att prao som idé är inte nödvändigtvis dålig. Men prao för många elever fungerar inte särskilt bra. Nej. Och vi vet redan idag att skolor som har ambitionen att ordna prao åt elever lyckas inte med det som det är nu. Nej. Och man lägger då på eleverna att hitta prao själva istället. I den mån man kan det så hamnar man ju på en praoplats vars föräldrar i praktiken ofta har fixat. Då motverkar vi inte segregation. Om du hade suttit istället i regeringsmakten, hur hade Moderaternas förslag sett ut då när det gäller motsvarande prao? Eller vad hade ni infört istället för att se till att det blir mer... Ja, vi vet ju att det finns, exempelvis är det mer framgångsrikt att låta elever åka ut och besöka företag. Det kan man såklart tyvärr också göra på ett dåligt sätt. Mm. Men vi har fler positiva exempel av det och hur det fungerar väl i olika studier än vad vi har studier på att prao fungerar utmärkt. Mm. Och där har man ju exempelvis i Västerås, där det faktiskt finns ett företag. De verkar nog på fler ställen än i Västerås, men de är som en mellanhand mellan skolan och näringslivet. Och förbereder först företagen i, okej, nu kommer en åttonde klassare här. Vad tänkte ni säga? Mm. Och sen så utbildas företaget och får hjälp med hur de ska visa upp sin arbetsplats på bästa sätt och hur de ska tala och vad de ska göra under den här dagen. Mm. Och sen så har de ju goda kontakten också med skolan och med och bussar ut elever till olika skolor under en 10 dagars period. Så det kan vara en bra idé med att det är med den typen av aktörer som underlättar samarbetet mellan skola och arbetsliv. Ja, det tror jag är jätteviktigt. Ja. Och bra. Att man inte låser in sig att det ska vara just prao. Jag vet inte hur många av er som har haft prao-elever. Jag brukar ta emot ganska många själv. För att jag hade bra prao. Jag har egen personlig bra prao-erfarenhet. Men då praoade jag i en bokhandel där jag kunde
göra det mesta. Mm. Och vi vet ju att arbetsmiljöreglerna, jag hade inte kunnat göra det idag. Nej, det är svårt. Du kan inte stå i kassan som 14-åring. Därför det är mycket svårare idag, både med arbetsmiljöregler men också att kontoren inte har lika många praktiska. Tidigare fanns det mer permar att flytta och saker och ting och göra praktiskt på kontoret. Liksom. Syftet med prao, det är ju att ge elever en inblick och förståelse i hur arbetsmarknaden fungerar och hur en arbetsplats fungerar. Ja. Ja, och skulle man då hitta tid och uppgifter för elever att stå och sortera papper mer eller mindre i 10 dagar. Mm. Skulle det finnas sådana arbetsgifter så speglar ju det inte arbetslivet. Så inte det heller en bra arbetstid? Nej, men så är ju inte arbetslivet. Så då har man ändå inte uppnått syftet. Nej. Vi ska se, har vi några frågor från publiken här? Några tankar, reflektioner, frågor utifrån? Vi har från Jepster. Ja, du får en mikrofon. Hej, jag heter Olivia. Jag jobbar på Jepster, appen som kopplar ihop ungdomar med hushåll med olika gräsklippning och barnpassning och vidare. Jag tänkte bara kolla hur ni tänker med de ungdomarna som aldrig har fått någonting på CV:t. Hur jobbar vi med dem? Hur motiverar vi dem? Hur får vi ungdomar att få första raden på CV:t? Vad säger Anna? Ja, jag tror att vi jobbar ju med olika grupper. Jag tänker nu pratar vi om ungdomar, men jag tänker den här diskussionen som pågår här är ju relevant för andra grupper också. Mm. Med funktionsnedsättning eller andra som står lite längre bort från arbetsmarknaden. Jag tänker att det är ju någonting kring praktik. Mm. Att få möjlighet. Och där har ju vi varit involverade i projekt där syftet inte är att man kanske ska börja på Skanska, men man ska ju få någonting på sin CV. Att komma in i arbetslivet och få en punkt på sin CV helt enkelt. Och det har varit väldigt framgångsrikt, det projektet vi gjorde i Örebro bland annat. Så det är lite olika typer av praktik. Ja, så att man inom utbildning och så. Ja, Jens? Ja, jag återkommer lite grann också till vad sätter man på ett CV? Mm. Alltså, är det mer värt att säga att jag har stått och sorterat papper i 10 dagar eller jag är en av de bästa Counter-Strike-spelarna, jag är grym på att samarbeta, jag kan prata 3 olika språk för det är där mina klaner kommer ifrån som jag spelar med. Mm. Det är lite synen på ungdomars kunnande också tror jag kan påverka, så att liksom få upp det på CV:t, det du kan. Även Counter-Strike-praktiken är med. Sen behöver man inte, när man är i högstadiet kanske man aldrig jobbat förut. Men vi jobbar ju ändå med CV-träning, så tillsammans med Accenture som har kommit till skolan så hjälper de barnen att skriva ihop sin första CV. Och då kan det handla om vad man har för intressen eller kunskaper och vad man vill göra. Och sen så skickar vi ut dem då på sitt första sommarjobb när de går nian. Vi hade någon mer fråga? Där. Ja. Vi måste skicka mikrofonen. Ja. Andreas Westerberg, Liberalerna, Skellefteå. Jag är lite intresserad av, det här samtalet har kretsat lite grann kring frågan om att alla ska inte bli akademiker. Och jag är lite intresserad av att höra något mer från er. Alltså, framtiden för var och en är ju olika och vissa ska bli akademiker, andra inte. Hur förhåller ni er till det när ni diskuterar med ungdomar kring? Vad säger ni? Vem vill ta den bollen? Amin? Jag har ju suttit med alla våra årskurs 9 elever inför deras gymnasieval. Och diskuterat framtiden med dem. Och det är klart att alla inte behöver bli akademiker. Jag tycker det är en väldigt svår diskussion. Därför att vi vet att det finns en direkt koppling mellan hur mycket akademisk kompetens du har och arbetslöshet, välmående, hälsa, demokratiskt inflytande. Från grundskoleutbildning till doktorsexamen finns en röd tråd. Samtidigt så är ju inte det att alla ska gå en samma resa. Jag tror utgångspunkten måste vara att skolan måste se varje enskild elev och utgå från elevens intresse och passion och drömmar. Det ska inte vara så att är du jättesmart och har du bra betyg, då måste du gå det här spåret. Har du inte bra betyg och är du omotiverad, då ska du bli hantverkare. Det är inte det ska handla om, utan det ska handla om att vad har du för intresse, och man ska finna passionen i det man gör, vad man än gör. Och det är det som är skolans uppgift. Och utgår vi från det så tror jag att vi kommer få barn och unga som intresserar sig för alla typer av yrken. För att i den tidiga åldern så finns intresset för alla typer av yrken. Och utgår vi från den passionen och sen att samhället tar hand om barn och unga oberoende vad de väljer för yrkesnivå och karriärvägarna och livet därefter kan se likadant ut. Då tror jag vi får ett fungerande system. Någon som har synpunkter på akademisk karriär? Ida? Jag brukar bara tycka att det är viktigt att i min roll som politiker inte göra så som jag tycker att vi allt för ofta gör. Att vi målar upp icke-akademiska yrken som enkla. För att det är snarare tvärtom.
att väldigt många yrken idag som inte är akademiska kräver ganska mycket utbildning. Och det finns väldigt stor möjlighet till karriär inom även de yrkena. Det är inte så att du blir du bilmekaniker så gör du samma sak hela livet. Och det vet väldigt få om. Så därför så tycker jag att det är viktigt att föregå med gott exempel och prata om yrken kopplat till karriär och till status på samma sätt som vi vanligtvis också pratar om akademiska yrken som statusyrken. Vi har två frågor till här. Hej, Reza Mousavi från Brunn Innovation i Sundsvall. Jag tänkte fråga från ni som är mer aktiva i skoldelen, och jag kallar inte den utbildning än det bildning. Tror ni att skolsystem funkar? Om nej, har ni viljan att ändra den på en bättre sätt? Har ni vilja att ändra skolan om det inte funkar? Ja, det är därför jag har startat en skola. Så. Amira startade en skola för att det inte tyckte de andra funkade. Vi också. Inte funkar. Skanska startade en skola, Amira startade en skola, Academedia startade skolor. Här är flera som inte tyckte att de kommunala skolorna kanske funkar. Nej, men det är en stor fråga. Och det finns väldigt mycket att göra. Och jag tror att det är bra att det finns en trög rörlighet i systemet så att folk inte hittar på precis vad som helst. Men det måste också finnas en öppenhet att förstå när skolan inte riktigt längre är i samklang med sin omvärld. Utvecklar ni skolan mycket? Ändrar ni mycket då det ni tycker inte funkar? Så här, ja, vi testar så mycket vi kan och skickar in och säger kan vi få testa det här nu? Kan vi få göra det här? Och så får vi avslag hela tiden. Nej, det får ni inte göra. Ni måste följa lagar och förordningar. Ja, men de stämmer ju inte mot de ungdomar vi har. Ida, behövs det ändras mer lagar så att skolorna kan bli mer flexibla och utvecklas mer? Sätter politiken käppar i hjulet för skolans utveckling? Ja, alldeles säkert. Gör vi det? Ja. Alltså, det är väl... vi vet att det går att bedriva extremt bra skolor inom dagens system. Men det är alldeles för få som lyckas. Och då måste vi hela tiden försöka utveckla det system vi har idag så att det blir svårare att misslyckas med att driva skola på ett bra sätt. Bra. Sista frågan. Här hade vi en... Ja, förlåt. Hej, Petter Rodeberg, student. Jag har en kort fråga om kanske kunskapstunga ämnen och hur man kan motivera ungdomar att lära sig mer och att vilja lära sig. Och lite vad skolan gör och vad som fungerar. Och lite i kontra mot den här klyftan som kan bli då. Med att vi har ett samhälle som ställer stora utmaningar i form av kunskap. Och om man inte liksom följer det så... Det ska man att komma utanför. Kunskapstunga män, vad säger ni? Det har varit en ganska lång debatt den här våren, är vi framför allt. Det har kommit upp på tapeten och där många har insett att delar av de mål som vi har framförallt kopplat till grundskolan är väldigt avancerade. Alltså man har låtit forskare gissa vilka mål är... tillhör högstadiet och vilka mål tillhör gymnasiet och vilka mål tillhör universitetet. Och så har man helt enkelt gissat fel och satt universitetets mål i högstadiet och högstadiets mål på universitetsnivå. Och här tror jag att vi i politiken behöver helt enkelt se över detta. Det är ju alla partier nu överens om och även Skolverket. Så att kunskapsuppdraget blir... tydligare. Bra. Då tror jag att vi avrundar där. Vi har fått flera intressanta förslag mer kring arbetsmarknadskunskap, utbildning av lärare. Företagen kan göra mer för att engagera sig i skolan, berätta berättelser på ett sätt som ungdomar förstår. Det behövs kanske mer styrning från staten, inte styrning men mer förutsättningar för den här tredje uppgiften med samverkan, och det behövs en ständig utveckling av skolan där även kopplingen till arbetslivet finns med. Känns det som en liten sammanfattning ändå? Bra. Stort tack till panelen här då. Tack. Och vi tar och bjuder upp Magnus och Sar och ungdomarna här också, så får vi en avslutande reflektion. Vad säger ni, Arja och Sheila här? Nu har ni fått höra lite olika idéer här. Man behöver utbilda lärarna i... Om ni ställer lite grann så står inte med ryggen mot Magnus. Man behöver utbilda lärare, man behöver arbetsmarknadskunskap i skolan, praktik. Vad säger ni? Vad har ni hört här som har varit
Låter bra, tycker ni? Alltså, man behöver utbilda lärare, ja. Man behöver utbilda lärare, bra. Ja. De behöver bli mer pedagogiska. Ja. Behöver de mer kunskap om arbetslivet också? Mer kunskap om företag? Och om barnen behöver det. Lärarna behöver det för att kunna lära ut till ungdomarna om olika jobb. Ja, beror på om det är universitet vi pratar om eller lågstadiet. Ja, men på högstadiet. Och högstadiet, liksom, ja, kanske ja. På högstadiet. Men alltså att i lågstadiet ta upp det, jag tycker att det är redan mycket ja. Ångest och depression just för att man har infört betygssystem i årskurs 4 tror jag eller 6. Ja, 4. 6. Okej, förlåt, 6. Men ja, vi fick det i årskurs 8 tror jag det var. Mm. Ja. Vad var det ni tänkte på när ni hörde era reflektioner? Vad tänkte ni på när ni hörde? Alltså jag tycker det är bra att införa arbetsmarknadskunskap i skolor, men jag tycker också att det kan bli dåligt på så sätt att som 15-åring, vem vet vad man vill jobba med. Alltså, det är bra att ha information om hela arbetsmarknaden, men att ha att man ska bygga sin karriär redan i grundskolan tycker jag är dåligt. Mm. Och jag tycker också att det här med att välja gymnasium som 15-åring är jag tycker personligen det är ett problem eftersom att jag var tvungen att välja yrkesgymnasium för att jag inte hade tillräckligt med poäng för att komma in i samhäll, ekonomi eller natur. Nej. Jag ville läsa samhäll för jag är intresserad av samhällsproblem. Mm. Men jag hade inte betyg i matte, natur och sånt för att kunna komma in i det. Så jag var tvungen att välja barn och fritid. Ja. Jag arbetar inte alls med barn och fritid just nu. Nej. Jag gick aldrig till gymnasiet. Nej. Jag har ingen gymnasiekompetens och jag erkänner det. Mm. Och jag tycker därför att man borde göra kraven mindre på gymnasium. Eller är det för att kunna komma in i det. Eller är det så att man behöver mer stöd på gymnasiet för att klara kraven? Liksom? Så att är det mer hjälp så att man klarar det? Liksom, jag tycker eller? Att de som är insatta på verkligen vet vad de vill bli ska ha möjligheten att kunna gå i yrkesgymnasium. Ja. Men det ska inte vara svårare att kunna komma in i samhällsprogrammet. Så att inte någon som mig blir vilsen och måste välja en yrkesprogram bara för att komma in i gymnasiet. För att alla andra sina vänner har det. Man vill inte gå om heller för att man skäms. Ja, men hitta olika vägar att komma in även på de teoretiska som inte gör om lite där. Jag förstår. Är det något annat ni tänkte till kopplingarna som ni hörde, som ni reflekterade? Nej, jag har bara ett tips. Till exempel i Göteborg. Så jag jobbar på Volvo. Jag byggde era bilar. Nej, men då måste jag plugga 100% för att kunna jobba på Volvo 5 eller 10 gånger i månaden. Ja. Och då är det ett jättebra sätt att att motivera mig till att fortsätta gå i skolan för att behålla jobbet. Samt får jag även arbetserfarenhet väldigt tidigt. Så man kan kombinera jobb och läsa färdigt. Och det är bara 5 eller 10 gånger i månaden. Och så då hoppar jag in för någon som är heltid som vill ta ledigt den dagen. Ja, men det är bra. Både kunna kombinera så att man kommer färdigt gymnasiet. Ja. Och då är så det är också ett bra alternativ. Har du någon mer reflektion? Alltså jag tänkte bara, är man mer intresserad av, alltså har man ett större vinstintresse eller elevintresse att man är ute efter att... Det är viktigt att ha fokus på eleverna, är klart. Ja, alltså jag känner att varför är det svårt att få en praktikplats? Alltså varför är det svårt att hitta prao för de som går i åttan? För att ingen anställer. Det är bara små butiker eller... Just det. Alltså... Så du vill skicka med till företagen här att ställa upp och ta emot praktik så att fler ungdomar kommer ut på praktik? Ja, men då säger de att vi prioriterar inte att lära ut till de som ändå ska jobba här en kortare period. Nej. Så du tycker att fler företag borde ställa upp och ta emot? Liksom? Ja, alltså erfarenhet, det är det som krävs när man söker jobb. Ja. Jag hade jobbade massa sommarjobb och höstlovsjobb och allting innan jag gick ut gymnasiet. Men sen när jag sökte jobb, det var inte tillräckligt. För jag hade inte tillräckligt med erfarenhet. Så fler företag behöver hjälpa till att ge fler ungdomar erfarenhet tidigt. Liksom. Ja. Magnus, vad säger du? Du har hört både politiker och skola och näringslivskollegor här. Många mycket kloka synpunkter och en jättespännande diskussion. Jag vill haka på det, för jag skrev upp på min lilla notering här att näringslivet måste investera.
Och så jag vet ju hur det till delar fungerar då man lever i kvartalsekonomin och man pressar på effektivitet och kostnadsmedvetenhet och så vidare. Men jag tror att vi måste investera, exempelvis att ta emot ungdomar då, att vi tillsammans bygger ett starkare samhälle, starkare företag över tiden. Det tror jag är viktigt. Så jag tror att man måste också jobba på flera olika fronter där vi har en politisk agenda, vi har utveckling inom skolan, vi har läroplaner och så vidare och så vidare. Men att man fortsätter att diskutera och verkligen just bara det här exemplet på samverkan diskussion, vi är ju överens om att vi ska framåt. Men hur kan vi tillsammans göra det? Bra, stort tack till panelen, stort tack till Magnus och KPMG och stort tack till ungdomarna för er medverkan här. Och stort tack till Jonas. Tack.